En förebild för mig innebär inte någon som är perfekt. Det kan ju vara en person som ger mig nya intryck, nya perspektiv på världen som inspirerar mig. En förebild för mig har ju varit Christer Ekberg, min första boxningstränare. Han har ju skapat mycket av det jag har blivit. Alltså jag upptäckte ju boxningen som blev mitt yrke, och han har ju även fostrat mig som idrottare och gett mig olika värderingar och lärt mig väldigt mycket om en värld som jag inte skulle känna till annars.